Insplorion, tror jag att det uttalas, jag vet inte. Efter den här toppen som vi fick här i mitten på sommaren 2017 så har vi fått lägre och lägre toppar, lägre och lägre bottnar. Och de få försök som har varit att bryta ut det som har varit den fallande taket i den fallande kanalen har då än så länge inte lyckats. Här bestämdes det på tisdagens stämma, har jag skrivit här för att kolla det om det stämmer, så bestämdes att det inte blir någon utdelning. Och det kommer delas siffror den 15 maj. Och i min värld så är det här tills motsatsen bevisas och vi ser att tidigare pivottoppar tas ut och följs av nya högre bottnar, så är det här ett negativt utseende. Och jag tror därmed på fortsatta lägre toppar och bottnar i den här aktien.